Är du trött på julstressen? Känner du så här att nej, jag skiter i en sån här hednisk liksom, högtid som bara liksom har med frossa och girighet att göra och Coca-Cola-reklamens jultomt och allt det sådär. Va? Man behöver ju inte bli ett Jehovas vittne så, men det kan man bli om man vill. Det är ganska trevligt i alla fall. Om du är riktigt trött på den där gnatiga svärmor som alltid klagar på dina specialgjorda köttbullar. Är du trött på griniga tonåringar som aldrig är nöjda med vad de får för de har inte fått det senaste och sådär va? Då har jag lösningen för er va? Ja, då är ni en plats i min jordkällare här va? Och grannan brände ner sitt hus här för några, typ nästan ett år sedan va? Det finns inga grannar. Ingen som har någonting. Så där innanför, alltså det är ungefär 10-12 kvadratmeter, de blir utfodrade. Så. För det är onsdag, så måndag, onsdag, fredag och så får de en kaka på torsdag. Och de har luft, för att det är en liten skorsten där uppe. Så, ja, där också maten skickas ner. Så att, och det kostar bara 350 kronor dygnet och det kan vara för olika lång tid. Jag rekommenderar inte över 3 veckor för att det blir så dumt. Men visst, bara hör av er. Ja, visst, skitbra!